Ja, helt kolsvart ut. Det blänker i fönstret så kanske det inte syns riktigt. Men idag har det varit banne mig varit mörkt ute. Det började med mörkt i morse. Sen var det lite regn på dagen och lite nollgradigt. Och sen var det mörkt igen klockan 3. Ja. Novemberdagen när den är som sämst. Men det har väl ingen betydelse. Efter en sån här vecka finns det inga dåliga dagar. Vi har kört in över 500 000 sen förra fredagen. Och många, många fina prestationer. Time Machine var ju grymt bra i Oslo. Utvändigt om ledaren och matade på hela vägen in. Han är på rätt spår den killen nu. Sen i söndag så var jag vann med Diaglev på Chart. Det är en treårig som gjorde sin första start där nere. Granat som Magnusson äger där. Ja, den var häftig. Den ska det bli Vincent. Vi har ju redan 2 vinnare under vintermeetingen. Han kommer att smyga in i januari, februari där och vinna. Riktigt bra var det. Sen var det en höjdare. Balzac du chatte levan i måndags på Vincent. Jag körde själv. Tog en lugn inledning. Fick han hålla sig lugn i rygg ett tag. Och sen attackerade jag fram efter 1000 meter. Och vinna på Vincent, det är stort. Det är inte så många som har gjort det. Och jag njuter varje gång jag får, jag njuter igen när jag får vinna lopp. Men ja, riktigt bra kändes det i alla fall. Ja, häftig tanks det där. Men det stod mycket om den på hemsidan. Vi fick bilder av vår goda vän Gerard Fourny och sådär. Ja, och annat då. Det är som Molly var ju 3 på Eskilstuna. Och gick bra. Hon fick en lite lugn inledning. Och sen spurtade hon på bra. Vad har vi sen? Country från var 2 i Lyon. Cosmolite, bra 4 på Valla. Hjärtenek var 4 debuten för oss. Fattades tempo där. Den andra fina prestationen. Jag får kolla i mina anteckningar. Imorgon i alla fall. Radja ska starta på Solvalla. Jonny Taktisch är själv. Ska jag på Friends med ungarna på Stockholm Horse Show eller vad det nu heter. Det har jag varit på sista åren. Riktigt trevlig tillställning. Jag gillar hästar i alla former och det finns duktiga hästkarlar och hästtjejer som visar upp sådär. Det ska jag på i alla fall. Gröna bussen, söndag, Gävle. 4 ut på V75. Våran bästa chans där är väl Alorak tycker jag. Sen V75-experten, vad säger han då? Ja, jag håller nog med om det. Det är... ja. Lite ändringar i utrustning kanske. Ja. Sen var ju Linda optimistisk skötan på Elvin. Hon sa att jag hade jag fått luckan när jag körde Elvin hade jag slagit Teknodin då. Så hon, men inte riktigt kanske helt med sanning. Men hon var laddad i alla fall. Elvin var på topp. Så hon sa, skoj. Eskilstuna tisdag. Sen onsdag är det Valla med 5 stycken. Bergsåker än. Så gröna bussen är söndag, Gävle, Valla, onsdag. Ja, solariet. Oj, vilken genomslagskraft det fick. Det var på trav 365 och det var på ronden och det är folk som har kommit hit och ställt sig och myst lite själva och klappa hästarna där inne. Det här funkar väldigt bra den här veckan vi har kört och alla hästarna bara njuter av att stå där så att det var bra. Ja, annat som har varit positivt i veckan, ja idag kom det ut ett stort meddelande att det ska komma upp en ny travsajt. Vad hette den Patrik? Oj, Sulkesport. Sulkesport var det nog den hette. Det var alla medarbetare som har slutat på travronden som man startar upp något nytt. Så det antingen kan heta nya ronden eller gamla ronden. Det får man ju välja själv om man vill ta det som. Det är i alla fall all gammal personal från ronden. Spännande i alla fall. Det blir en sajt att läsa för där finns det mycket god journalistik bakom. Ja, annars då. V75-vinnare ville du bjuda på, Patrik. Du bara sitter och hoppar där bakom kameran och vill berätta. Omtrackpraten, Carabinieri, Oceanic Clearance. Okej, det var om Trackpiraten kan jag säga ja på. De andra har ingen aning om. Nej, det har ingen aning. Men här har vi ett roligt klipp. Vi avslutar med det roligaste klippet. Lyssna och hör här nu. Nexonan Civ 294 kombinationer kvar inför 7:e hästen. Som blir en överraskning i ett Navigator Civ. Och 62 kommer... Oj, oj, oj. Det där var hårt sagt. Jag tycker synd om ägarna till Navigator Shiba heter att bli kallad överraskning när man kommer 7:a i travlopp. Ja, det var nog det hårdaste kommentar jag någonsin hört. Jag tror Per Skoglund menar något annat, men det lät lite roligt när han sa det i alla fall. Ja, top 7 är säkert jättebra, men han kom 7:a Navigator i alla fall och timen 3:a. Jag har inte hört någon som fick in det, men lycka till nästa gång. Men hoppas inte vi blir överraskande 7:a någon mer gång. Hej!